Extra chans. Här har vi 2 stycken hit. Dags för en extra chans. In på godet av nummer 831. Ja, det är bra. Håll igång på nu. Här kommer en kille. Där har vi en tjej. 834. 835. 835 har vi er här. Titta, där kommer de 836. 837. 37 har vi redan någonstans. 38. Och 41, 841 har vi en redo också. In nummer 1 av extra chanserna här. Ja, stort lycka till. Här kommer er musik. Vill du följa med mig i min lilla kubin? Jag ska nu på någon början vill du bli min. Jag ska locka fram av min nästa muslim. Tända några ljus, skön musik, en flaska vin. Ska vi säga klockan 7 i min lilla kubin? Om du bara som du vill, ingen konstigt med dig. Åh, vilda Magda, jag tror jag är kär. Och känslor är jag miljonär. När det ringer på min dörr, utan hjärtat sin takt, börjar tro att det är dags att vi knyter kontakt. Från ett litet ögonkast i vår butik. Kröp vi båda band, kysste jag din hand, blev det romantik. Att man skulle bli så kär på en gång, det känns så bra. Vi ska se du och jag gå till väster en dag. Åh, vilda Magda, jag tror jag är kär. Ge dem en stor applåd! Innan vi tar in hit på så vill jag göra en fråga. Ungdom är lite redo att ni närmar er snart. Ungdom är alldeles strax med er. Men